kommer hon, Sanna Nilsen! Och det innebär att det är dags för allsång. Och vi har vår fina publik på plats. Hallå! Och så har vi ju allsångskören på plats där borta. Hej på er! Och min fråga till er är, har ni längtat? Ja, det är klart ni har. För vilken stjärnspäckad kväll vi har här ikväll. För vad sägs om New Kid, Fridan, Brynolf och Ljung som bär runt på en låda hela dagen. Som finns i den. Jelassi och Vikingarna. Och så har vi ju sommarens hetaste band på plats. Och då är det inte bara värme på scenen jag pratar om. Nej då. Allsångsorkestern under ledning av musikens alfa och omega, Stefan Brunzell. Då kör vi!
Wow, världens bästa publik är ni. Alltså det här är så härligt, och det här är ju inte stället vi bara sjunger på. Nej, vi hade faktiskt tänkt att göra hela Sverige till ett enda stort dansgolv ikväll. Och nu är det dags, nu står de på våran scen. Dansbandsvärldens eget Mount Everest. Det här är Vikingarna! Reser jag till söders land, till varm och solig strand. Jag surfar över vågorna, så tar mig in till land. När flickorna de dansar, hula hula natten lång. I takt med vindens melodi, sjunger vi en sång i vårt eget. Hänger runt min hals. Där under sköna palmerna, jag bjuder upp till dans. Vi vandrar tätt in till varann i kvällens solnedgång. Och ukulelen spelar upp havets egen sång i vårt eget. Spela igen, grabbar. Och Christer Sjögren. Oh. Han kan få en applåd också. Oh. Tack så mycket. Tack. Hur känns det att göra de här låtarna nu igen? Ja, oh, det känns ju fantastiskt underbart, för vi har ju väntat av alla skäl, som ni vet. Ja. Så vi väntar att möta publiken och få spela våra hitlåtar igen. Och det är ju roligt. Och så möta dig, Sanna, igen. Ja, tack. Ja. Trevligt att träffa dig igen, Christer. Men du, vi ska ju snart sjunga lite allsång tillsammans. Ja. Men sen kommer ni ju tillbaka lite senare i programmet och gör ännu en riktig klassiker av Vikingarna. Ja, det tänkte vi. Ja, ja, kan man älska någon på avstånd? Ja. Vad det... kan du berätta om den? Ja, det finns mycket det. Jag ska fatta mig kort. Nej, men det är ju en av våra absolut största hits, och det... Det är ju Karin Hemmingsson och Tommy som har skrivit den sången till oss. 1998 så var vi uppe i Härnösand på ett jobb där. Och så skulle vi säga hej till arrangören, vi var klara. Och gick ut i bussen och satte oss och skulle åka iväg. Så sa han, hallå vänta lite, jag har det var en tjej här med ett kuvert. Jaha, vad är det i det? Ja, det känns som det är en kassett. Ja. Kassett, det hade man ju musik på för. Och där... var den här hitlåten. Vi hörde direkt att det här stämmer ju. Det här, den här, oj vad vi tyckte om den. Det blev ju verkligen en hit. Det blev ju det. Och då ska vi också säga att Karin och Tommy sitter i publiken här ikväll. Ja. Välkomna hit. Välkomna hit. Trevligt. Jajamän.
Ja, den låg ju etta på Svensktoppen i 25 veckor. Ja. Men du, nu så ska ni ju köra allsång. Nu tar ni över publiken och den här scenen igen i, ja, ännu en hit. Ja, vi hade ju några hittar. Ja, precis. och kanske den, ja, kanske den allra största av dem allihop som har varit med längst i alla fall. Just det. Det är ju leende, guldbruna ögon! Varsågoda! Gäst, han stod på våran scen förra sommaren och han känns evigt aktuell. Och med succén i Så mycket bättre i höstas så är han nu tillbaka med ny musik. Och han är numera allt annat än det han kallar sig för. Det här är... Minns inte vem men någon sa på dina här syns vart du far, men ingenting om vart du ska. Har varit sån sen jag var barn, jag måste ge dig allt jag har, som om jag aldrig haft någon far. Dagarna går när det känns svårt, låt det få vara det. Du kanske fäller en tår, men hur det än går kommer vi klara det. För vi har aldrig haft något annat val. Varje steg, varje andetag ekar ut som en serenad för alla de som aldrig haft något annat val. Låt det höras runt hela stan när vi sjunger för alla dagar som vi aldrig haft någon kvar. Minns inte vart jag hörde det, men dina sprickor gör dig hel. De är en del av den du är. Kan falla 100 gånger ner, förlora allt men vad gör det om man har ställt sig en gång mer.
svår, låt det få vara du. Du kanske fäller en tår, men hur det än går kommer vi klara det. För vi har aldrig haft något annat val. Varje steg, varje andetag ekar ut som en serenad för alla de som aldrig haft något annat val. Låt det höras runt hela stan när vi sjunger för alla dagar som vi aldrig haft något val. Och du förstår att du kan klara det. Sen när mörket blir ljus och de frågar dig, hur kommer du svara mig? Händerna i luften en sista gång. Vi har aldrig haft något annat val. Varje steg, varje andetag ser en dag för alla de som höras runt hela stan när vi sjunger för alla dagar som vi aldrig har någon gång. Aldrig andetag. Vi har aldrig haft något annat val. Låt det höras runt hela stan när vi sjunger för alla dagar som vi aldrig haft någon gång. Fan vad fina ni är alltså. Ge kärlek till New Kid. Oh wow, vad var det där alltså? Vad var det där? Vad var det där? Ja, hur känns det att vara tillbaka? Uff, det känns så fett alltså. Vad underbart. Och kom lite närmare okay, mig. Okay, ja, så härligt. Du tar ju över i SVT Play sen efter 21. Ja, exakt. Det är viktigt att ni stannar för att när sändningen är slut då ska jag köra en extra kvart. Och det kommer finnas låtar som man inte vill missa då, tänker jag. Ja, det är väl så va? Ja. Alltså, i hela dagen har det kommit fram folk och frågat mig, kommer New Kid göra Du måste finnas? Och den som vill väntar höra får se. Det är så, man får helt enkelt kolla. Ja, exakt. Men kan du säga någonting annat av vad vi kommer förvänta oss då? Ja, vi kommer förvänta oss en Alex som inte har fått sjunga för publik på 1,5 år. Jag kommer sjunga som jag inte har sjungit på 1,5 år. Ja, det låter helt fantastiskt. Så glad att du är här. Och du, förra sommaren, för nu ska vi sjunga lite allsång, vi närmar oss det. Och förra sommaren, ja, då hade din mamma valt allsång till dig. Ja, exakt. Ja, går det på samma koncept i år, eller? Jag måste vara lite mer självisk nu, alltså. Nu är det jag som har valt den. Det kommer från en film som jag älskade som barn och blivit jämförd med den här lilla karaktären då i kalsonger. Ja. Mowgli. Mowgli. Så vi ska ju köra... Ja, vad heter den? Ja, vad heter den? Ja, vad heter den? Jag fick hjärnsläpp. Jag fick också. Jag var nöjd med allt som livet ger, heter det. Ja, precis. Och det är viktigt att vara. Var nöjd med allt som livet ger och allting som du kring dig ser. Glöm bort bekymmer, sorger och besvär. Var glad och nöjd, för vet du vad? En björnkäns gör ju ingen glad. Var nöjd med livet som vi lever här. Var det så ta till under sten och hör. Kanske smaka eller ja. Veta mindre. Kika drömskönt i kista. Var nöjd med allt som ser och allt som livet ger. Vad livet ger. Är ni med? Var nöjd med allt som livet ger och allting som du kring dig ser. Glöm bort bekymmer, sorger och besvär. Something.
i SVT Play. Och nu kommer Brynolf och Ljung. Vi behöver ett par extra händer. Kan inte du stanna lite? Jo, absolut. Grymt. Bara ge dig ut precis där du var och så återkommer vi till dig om några minuter. Vad händer nu? Hej! Tjena det. Jag blir både rädd och glad att se er här faktiskt. Vi brukar ge den effekten. Ja, det är så. Vad härligt att ni är här. Tack. Tack. Pulsen går som bara den. Jag vet inte om du har märkt den här lådan som vi har burit runt på sen i morse faktiskt. Hela dagen. Du, om jag ska göra det lite mer spännande. Innehållet i den här lådan är till dig, Sanna. Jaha, är till mig? Yes. Nej, gillar tack. Du djur? Ja, gud, jag älskar djur. Kattungar? Ja. Jag tror du kommer gilla den här överraskningen. Sanna, vi har bett dig att ta med din mobiltelefon. Det ser ut som du har det. Perfekt. Yes. Gör så här. Sätt på djuret. Se till att den inte är i flygplansläge. För vi ska nämligen lyssna på din ringsignal. Okej. Så se till att det kan bli pinsamt som helst. Ja, det kan det verkligen så bli. Kommer det att låta nu om vi ringer till din telefon? Det är det viktiga. Ja, det tror jag. Absolut. Jag tar den. Vi testar. Och så vill jag att du slår in ditt telefonnummer på Jonas telefon. Så ska vi lyssna hur den låter. Och så trycker jag på ring här. Yes. Nu då för första gången kanske Sannas mobilsignal. Så tråkig är jag. Ja. Om man skulle våga sig på att göra en liten, jag lägger på er, en liten så här personlighetsanalys. För det var ju våran tanke nu efter signalen som du har valt. Så är det ju att du inte har valt en signal. Utan det här är ju liksom en inbyggd signal. Och det tolkar jag som att du är en kvinna med många järn i elden. Du har massa att göra och du kanske inte kan bry dig om exakt hur din telefon låter. Du har viktigare saker att göra. Eller hur? Absolut. Och om jag skulle liksom karaktärisera oss med några ord. Ja, men då är det att vi älskar överraskningar. Och det här, Sanna, det är en t-shirt som minne till dig att vi var här med dig idag, helt enkelt. Visst är det snygg? Nej, men kolla! Ja. Och, vet du vad, vi skulle vilja be dig att läsa vad som står på baksidan också. Det är en souvenir-t-shirt, du vet. Nu, jag har inga linser på mig, så vi får se om det här går. Ska jag läsa allting? Ja, kör. Brynolf och Ljung made my phone vanish and all I got was this lousy t-shirt. Nej. Va? Nu går vi ju händelserna i förväg. Ja. Vad har ni gjort? T-shirt. Du, tråkigt är det när man tappar bort sin telefon. I direktsändning och allt. Nej, men det där är ju det viktigaste jag har. Okej. Okay. Vad är bästa sättet att hitta en telefon om man har tappat bort sin telefon? Exakt, man ber ju en kompis om du bara hade några... Du har ju kompisar här, vi ringer din telefon. Vi gör så här, och så tar vi senast slagna här, och så trycker jag på ring. Och så skulle jag vilja att du lyssnar. För 20 sekunder sedan så var den här telefonen i Peters hand. Nu är den någon helt annan... Men du skämtar stans. Med mig. Alex! Nej, men... Det låter inifrån lådan, kom igen, kom igen, kom igen. Yes, okay. Jag lägger på där. Sanna, nu gör vi så här. Du tar lådan, ge mikrofonen till Alex. Okay. Ja. Jag tar den här. Ja, och så ställer du dig här och så kan du ställa ner den på pallen. Och så har vi en liten kniv med oss och varsågod. Nej men gud, ska jag hantera det? Det ska du, och så är du försiktig med fingrarna, annars står det i Aftonbladet ikväll. Ja, så drar du här. Åh gud. Och min sambo tittar nu så vet han att jag är urkast på detta. Jag tyckte det var snyggt, det alltså. Okej, jag tar kniven och om du bryter upp där. Jaha, så att vi kan såklart. Se. Ja. Precis. Och så får du berätta för alla vad du ser. Jag kan hjälpa dig lite till här. Oh, nej, det gick jag i stack, vet du. Så får du berätta för alla vad du ser inuti lådan. Vad är det för någonting? Ja, nu ser jag bara massa vita såna här... Ja, och ser du någonting här? Det är en... Det är en låda till. Okej, gör så här. Och så håll den. Och så skaka. Det är någonting i, eller hur? Sätt ner den, sätt ner den. Sätt ner den, ja. Och så får du... Ytterligare en kniv. Nej, det är exakt samma kniv, Sanna. Jaha, okej. Okej, och så skär du där. Ja. Och så där, och så rakt över. Okej, nu ska vi se.
Så. Ja. Oj, det gick ju sådär. Ja. Oj, jag backar värre. Lite. Ja, gör det. Känner jag. Okej, och jag tar kniven. Där tar jag kniven. Där kommer du inte ha den mer. Nu öppnar jag. Öppna. Är den låda till nu? Vilket, då är det ju... Då... Nej, då vet jag inte vad jag gör här. Berätta för alla, vad är det för någonting? Ja, men nu kommer det upp en, ett litet ett kuvert där det precis. Står vänd. Precis. Vänd, så om du tar upp det, plockar upp det. Och då vänder du. Och så står det någonting på baksidan, eller hur? Om du ja, vänder... ja, ja, ja. Öppnas klockan 20.26. 20.26. Ja. Ska vi titta, hörrni, om ni tittar nej, på... Nej, men gud! Hon är 2026. 2026. Ska vi vända och visa att det verkligen står 2026 ja, på kuvertet? Ja, där står det. 2026. Ja. Okej, okay, det är dags att öppna. Ja. Då öppnar jag. Lådan som Alex har hållit från att vi kom in på scenen. Vad är det för någonting, Sanna? Det är min telefon! Kolla, med missat samtal och allt. Nej, men alltså! Yes! Telefonen! En tisha, Sanna! Vi förväntar oss att ha den sen ikväll. Ja, tusen tack! Nej, men alltså! Brynolf och Ljung, mina damer och herrar! Och nu, kid! Ja, men det här är ju... Hur har ni lärt er det här? Det här är en otrolig talang. Ja. Jag är helt slut. Okej, en stor varm applåd än en gång för Brynolf och Ljung. Och New Kid! Wow! Ja, men hörni, kan ni ta min telefon förresten? Ja, jag tar den, absolut. Underbart, perfekt. Vi ses där bak. Och så får du telefon och tisha lite senare. Ja, men helt tack, underbart. Nu, jag tror att jag måste sjunga allsång nu, alltså. För hur ska jag hämta mig efter det här? Är ni med på allsång? Då kör vi sommar, sommar, sommar. Hedigt bandet! Armkrok! Sommar, sommar, sommar. Det är dans i folkets band. Sommar, sommar, sommar. Hjärtan förs i fredens spark. Jag vill viska i mitt öra just de orden du vill höra. Oh! Sommar, sommar, sommar. Ljuvligt. Vadå? Sommar. Hon har stått på den här scenen tidigare tillsammans med Oh Laura och Cookies and Beans. Men nu är hon här på allsångscenen för första gången i eget majestät. Så nu lyfter vi. Det här är Frida Örn! Kom, var inte rädd. Har du fallit kan du resa dig igen. Det fanns en tid. Driven togs för givet och jag var fri. Vi kommer aldrig kunna
ge mig din skam. Den ska sprängas bort som berget och blivit där. Vi kan ju bli. Och lyssna på dig så är det, som att bara, det är så lyckopiller att bara se och höra dig. Du är helt fantastisk. Tacksamma. Det är så kul att vara här. Ja, vad härligt att höra. Men du, den här låten, kan du inte berätta lite, hur kom den till? Ja, men den betyder jättemycket för mig och den kom till. Vi skrev den när min väninnas man precis hade gått bort väldigt snabbt. Så att då ställs allt på ända. Då ställer man sig de här frågorna och stannar upp. Vad är egentligen viktigt i livet? Hur ska man kunna leva här och nu? Så att den kommer ifrån både den tanken men också en pepp inför att ta vara på det vi har. Helt rätt. Helt rätt. Och nu, om jag säger att vi ska sjunga allsång nu, vad säger du då? Jippie. Jippie. Och du har ju valt en av mina absoluta favoritlåtar. Varför? Ja, men hon, den här kvinnan, det är en av mina favoriter. Jag upptäckte henne när jag gick i femman. Jag var hemma. Sjuk en dag från skolan. Satt och kollade på pilsnerfilm. SVT hade ju det då på dagarna. Och då dök hon upp med sitt lilla finger. Och så sjöng hon Swing it, magistern. Vidare. Ja, sådär. Sen var jag fast. Jag älskar henne. Ja, men du, då står det bara för mig att säga Frida, swing it. Det var en gång en skola med en lärare i sång. Han var så bodligt snäll och skötsam. Och barnen de fick bara sjunga skalor dagen lång. Lektionerna det blev ett tvång. Men en av eleverna blev trött en vacker dag. Tog mot i sig och reste sig och sa och swing it, magistern, swing it. Ja, det är tidens melodi. Gör som vi var glad och fri. Och vi kan inte låta bli med all er energi. Oh, swing it, magistern, swing it. Ja, det är tidens egen sång. Allesammans på en gång. Swing that deal, ja, det är det. Ja, det är tidens egen sång. Det är mitt mot dig.
Tack snälla. Och jag tycker att vi fortsätter att sjunga allsång tillsammans, både ni där hemma och vi här på plats. Vi kör bra vibrationer. På Skansen, så feel free, för nu står hon på scenen och gör den här låten som vi pratade om tidigare. Kan man älska någon på avstånd med Vikingarna? Mellan mig och den jag älskar
kudde och tänker jämt på dig. Var finns du ikväll min älskling? Tänker du ibland på mig? Att få ha dig vid min sida får jag bara drömma om. För när jag vaknar varje morgon är min säng som vanligt tom. Kan man älska någon på avstånd? Ja, det skiljer många mil mellan mig och den jag älskar. Flera timmar med bil. Om du bara för någon timma kunde komma hem till mig och viska ljud. Viska ljuvt de orden. Du, jag lämnar aldrig dig. Tack så mycket, Vikingarna! Här på allsångscenen, så ge er kärlek till Jelassi och Lina. Jelassi, hinner inte i fatta oss, hinner inte i kapp. Lina. Börja dagen med en cappuccino, italiano, al pacino. Alla kollar som det är sepio, no problemo, allt i stil. 20 lax i jeansen, när jag skojar, trippla skiter. Fickan full med färga cheese, le racks från racks, utvärta dealsen. Vilken härlig dag, värsting aura här idag. Sjusiffrigt i mitt företag, ungdomsman packade klämmer bra. Flyger med siffror, de hinner inte räkna. De äggar som
som syssor. De stör sig för de hinner inte i fatt oss, hinner inte i kamp. De trodde vi gått och lagt oss, vi är intolerant. Söta men vi har stark sås, jag vet ni ser det. Vi är succé på din gata och på din tv. Hinner inte i fatt oss, hinner inte i kamp. De trodde vi gått och lagt oss, vi är intolerant. Söta men vi har stark sås, jag vet ni ser det. Kom och ikapp, det bara börja kuta. Börja då med en bar choklad. Fresh fit, inga undantag. Gummiband, ingen bankomat. Plagtag som ett elbolag. Småtag, för vi är en mohawk. Brutorna ska vara tonade för stort namn. För vi snokar på, du känner dig hotad då. Ingenting jag bestämma över. Radio vill sända oss ifrån att de bara svämmar över. Var är du hemma? Det är någonting du borde skämmas över. Hämta en vän, lagt upp den som är lite najare. Vilken härlig dag, avräkningarna färdiga. Six figures, alla ärliga, utgifterna förfärliga. Flyger med siffror, de hinner inte räkna. De äggar som sissor, de stör sig för. De hinner inte i fatt oss, hinner inte i kamp. De trodde vi gått och lagt oss, vi är intolerant. Söta men vi har stark sås, jag vet ni ser det. Vi är succé på din gata och på din tv. Hinner inte i fatt oss, hinner inte i kamp. De trodde vi gått och lagt oss, vi är intolerant. Söta men vi har stark sås, ni är inte sura. Om ni vill komma i kapp, det bara börja kuta. Ej bror, jag tror inte vi behöver springa någon mer, alltså. Ärligt, varför? Jag ser inte ens dem, de är fett långt bak, alltså. På riktigt? Abba, är det dem? Knas, de ser ut som myror. Såklart vi firar, vår plats är redan säkrad. Springer förbi dem, går upp och slutar rälla. Sida till sida, det är nischlina Fatima. Konkurrensen blev förtvivlad, inte konstigt vi är härdade. Va, va? Hörde inte vad du sa. Vi kan snacka när vi klarar, bara om vi får betalt. Flyger med siffror, de hinner inte räkna. De äggar som syssor, de stör sig för. De hinner inte i fatt oss, hinner inte i kamp. De trodde vi gått och lagt oss, vi är intolerant. Söta men vi har stark sås, jag vet ni ser det. Vi är succé på din gata och på din tv. Hinner inte i fatt oss, hinner inte i kamp. De trodde vi gått och lagt oss, vi är intolerant. Söta men vi har stark sås, ni är för sura. Eid Mubarak, mina bröder och syskon. Allsång, tack så jättemycket! Tack så jättemycket! Gillas Jolina! Tack, tack. Tack så jättemycket. Första gången på Allsångscenen. Ja. Hur kändes det? Nervös, men skitroligt. Ah, du var ju helt underbar. Du, alltså jag måste, jag är så nyfiken på, hur började du med musik? Oh shit, det var inte så jättelänge sedan, men det var ett tag sedan jag började. Det började med att jag ville skriva av mig. För att lätta på mitt hjärta och det... Jag tyckte det var skitroligt att skriva av sig när jag började skriva musik. Ja, och nu är du här. Ja, nu är jag här. Och nu vill vi sjunga allsång med dig. Ja. Vad blir det? Det blir en klassiker. Jag tror ni alla kan den här. Sommartider, hej, hej, sommartider. Yes, då kör vi det. Sommartider, hej, hej, sommartider. Känner det någonting på gång? Sommartider. Sommartider. Stannar inte natten lång. Sommartider. Snurra runt i en sak som glöder, som fiskar, blir min natt. Sommartider. Och allt du kan.
januari så förlorade vi ett av den svenska dansbandsvärldens största namn, Thorleif Torstensson. Och hans röst och saxofon, den har skänkt mycket glädje och tröst. Tillsammans med det band som bar hans namn i över 50 år. Och jag skulle också själv vilja säga att jag fick möta Tolle många gånger i livet. Och han är en av de mest vänligaste människorna som jag någonsin har träffat. Och jag tror att det finns en låt som vi är många som förknippar extra mycket med just Thorleif. Med det ändå. Be mig inte att jag ska förlåta, för du menar ingenting med det. Kvällens gäster och alla som har tittat och varit med oss här ikväll. Nästa vecka, ja då är vi tillbaka igen och då får vi se Eagle Eye Cherry, Arvingarna, Tusse och Cherry kommer också hit. Men nu får ni inte missa New Kid på SVT Play. Tack så mycket!